3210. Ett företag har funnit att om man producerar x tusen enheter per dag av en produkt så blir de totala kostnaderna t av x 1000 kronor där. T av x, det är 1000 kronor, okej? Okay? Vi glömmer inte den. T av x är lika med x upphöjt till 3. Subtraherar med 6x upphöjt till 2. Adderar med 13x. Adderar med 15. Då vet vi att x är större än 0. Men mindre än 9. Okej? Okay? Vad är det då? Vad är x? 1000 enheter, okej? Okay? Anta att alla enheter säljs och att försäljningspriset är 28 kronor per enhet. Oj, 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 oj. Okej, så har vi A. Ange den totala intäkten i av x 1000 kronor som funktionen av x. Så har vi intäkten är lika med 28 multiplicerat med x. Det är intäkten. B. Ange vinsten 1000 kronor som funktion av x. Så vinsten är lika med intäkter subtraherar med kostnader. Så, v av x. Intäkterna är 28x. Och kostnaderna är x upphöjt till 3 subtraherar med 6x upphöjt till 2. Addera med 13x. Addera med 15. Så har vi 28x. Subtraherar med x upphöjt till 3, adderar med 6x upphöjt till 2, subtraherar med 13x, subtraherar med 15. Så har vi, vad blir det? Negativ. X upphöjt till 3, adderar med 6x upphöjt till 2, vad blir det den här med då? 15. Adderar med 15x. 3 av 15x subtraherar med 15. Det är vår v av x. Vilken är den största arean? Nej, var jag tittade på fel. Bestäm den maximala vinsten per dag. Vi ska leta efter v-prim först innan vi kan göra det. Ska vi titta på c nu då. V-prim x är lika med. Där har vi negativ. Jag behöver se med min penna. Negativ 3x upphöjt till 2. Addera med 12x. Addera med 15. Lika med 0 där. Så har vi negativ 3x upphöjt till 2. Addera med 12. Addera med 15. Är lika med 0. Om vi dividerar båda led med negativ 3. Eller alla termer. Så har vi x upphöjt till 2. Subtraherar med 4. Det här är 4x. Är 12x menade jag. Och sen subtraherar med 15. Nej, 5 bara. Är lika med 0. PQ-formell så har vi x är lika med. Negativ. Negativ 14 är 4. Dividerar med 2. Plus minus. Negativ 4 dividerar med 2 i kvadrat. Subtraherar med negativ 5. Så har vi 2 plus minus. Då har vi 9 där. Det här blir 4. Alltså 2 på till 2 är 4. Det blir 9. Det blir 3. Så vi har två möjligheter. Då har vi... och negativ 1. Vi testar båda. Trots att vi behöver ingen egentligen negativ. Men vi testar dem ändå. X och sen v prim x. Och sen v x. Kom ihåg att vinsten är i tusen. Så har vi negativ 1 där. Och 5. Så att om vi har... Det är v av negativ 2
v' av negativ 2. Negativ 2, negativ 2. Där är våran. Så har vi negativ 3 multiplicerar med 4. Addar med 12 multiplicerar med negativ 2. Addar med 15. Då har vi negativ 12 minus 24. Addar med 15. Det är mindre än, inte mindre än 0. Där, här är 0, här är 0. Så vi prim av 0 mellan negativ 1 och 5 då. Då har vi bara 15 kvar, så det är större än 0. Provar vi prim av 6 till exempel. Så har vi negativ 3 multiplicerar med 6. Nej, 36 blir det, därför det var kvadrat. Addera med 12. 12 multiplicerar med 6, addera med 15. Så har vi negativ 3 multiplicerar med 36. Plus, det var 76 också den där, plus 15. Min räknare var inte på. Förlåt. Negativ 3 multiplicerar med 36. Plus 72. Plus 15. Då får vi negativ. Minus 0 är det. Så är vi minus där. Så det skulle se ut så här. Så. Det här är det max. Så om vi prim nu är vi av 5. Betyder 5000 egentligen där. 5000. Eller hur? Det är x också 1000. Ja, x är också 1000. Så har vi 1000. Skriver jag multiplicerar med. Då har vi v. Var är vårt v? Här är vårt v. Där. Nej, här. Förlåt. Så har vi negativ 5 upphöjt till 3. Därmed 6 multiplicerar 5 upphöjt till 2. Därmed 15 multiplicerar 5. Subtraherar med 15. Okej. Okay. Vi tar vår miniräknare kanske. Så har vi 1000 multiplicerar med negativ 5 upphöjt till 3. Plus 6 multiplicerar med 25. Det var 25 där. Plus 15 multiplicerar med 5. Minus 15. Det blir 85 000. Här är vi 85 000 kronor. Så vinsten är 85 000 när man producerar 5 000 produkter.